Den kontroversiella tyske anatomiartisten Günther von Hagens har förvandlat en gammal fabrik i forna Östtyskland till en slags likindustri. Här ska 200 nyanställda konservera donerade kroppar och organ som smetas in i en slags plastmassa och skärs till i lämpliga bitar. Kroppsdelarna de ska säljas över hela världen till skolor och universitet i utbildningssyfte. Günther von Hagens, eller Dr. Död som han kallas, visar även upp några av de konserverade kroppar han väckt uppståndelse med under sin makabra konstutställning Kroppens värld, där alla skulpturer tillverkats av donerade likdelar. Dr. Död försvarar sin verksamhet och framhåller att försäljning av mänskliga organ och kroppsdelar inte är konstigare än att kränga annat kött. Ich bin ein Leichenveredler. Ein Leichenveredler, der Leiche zum schönen, zum nützlichen Plastinat. Das Plastinat sozusagen als postmortaler Schönheitssalon. Den som vill köpa exempelvis en halv människokropp får betala cirka 64 000 kronor. Trots att dödsindustrin ger jobb i den tyska staden Guben är det många som protesterar och anser att verksamheten är ovärdig och att döda ska vila i frid.